Jag säger välkommen till FIs talesperson Gudrun Schyman och jämställdhetsminister Maria Arnholm. Gudrun, gör regeringen tillräckligt för att stoppa mäns våld mot kvinnor? Nej, det tycker ju inte jag. Och jag tycker ju att man borde ha gjort det här som man nu säger att man överväger att man ska göra, alltså samtyckeslagstiftning. Det borde man ju ha gjort för länge sedan, precis som vi hörde i inslaget innan. Det har ju legat förslag väldigt länge. Det har funnits i utredningen väldigt länge. Det är utrett på tvären och längden. Så att det borde ha varit gjort för länge sedan. Nu står det överväger i papperna och då får vi ju hoppas att det blir av. Men jag är inte säker på att man är överens i alliansen om detta. Men det här är väl just ett förslag för att fånga de här osäkra kvinnorna som nu alliansen måste gå ut och få tag i. Så det är väl lite valfläsk över det hela. Det är inte valfläsk, Gudrun, utan det är ett uttryck för att vi i regeringen har lyssnat på Madeleine Leijonhufvud och hela det unga kvinnliga, inte minst civilsamhället, som har sagt att vi måste få ett bevis för att ett nej är ett nej. Det är ett av många bra förslag som den regering som hittills har gjort mest när det gäller kvinnofridsfrågorna nu lägger till den långa listan som handlar om den miljard som vi redan har satsat på att bekämpa mäns våld mot kvinnor. Nu går vi vidare med samtyckeslagstiftning. Vi vill också att det ska bli vanligt att man använder fotboja. Vi vill försäkra oss om att kvinnojourerna får ett långsiktigt stöd och vi vill skärpa straffen. Vi är inte rädda att ta i för att verkligen skydda de här kvinnorna. Jag har ju sett den där och det är ju mycket vi vill och vi ska och vi tänker och vi överväger. Och då jag hoppas att det är precis som du säger, att vi gör det också. Och jag tror att det måste fortsätta vara en stark opinion för att ni ska göra det. Och det blir det ju också när feministinitiativ kommer in i riksdagen, då slipper ni ju inte undan. Men det som jag saknar i det här i diskussionen om har det gjorts tillräckligt i hela det förebyggande arbetet. Hur kommer vi åt de här idéerna om att mäns sexualitet överhuvudtaget kan ta sig de här uttrycken? Och det kräver satsningar på utbildningar. Det kräver satsningar på sexualundervisning i skolan. Vi har också en stor oförmåga inom hela rättsväsendet att ta till sig vad som händer i en kvinnas kropp när man blir utsatt för det här. Så att det behövs mycket förebyggande arbete och där tycker jag att ni har legat på latsidan. Jag håller verkligen med dig om att vi måste göra mycket mer för att förhindra att det första slaget kommer. Därför har en stor del av den där våldsmiljarden gått till att dra igång det förebyggande arbetet. Jag gav i somras uppdrag till en av mina myndigheter att ta fram ordentligt med material för hur man kan jobba med maskulinitet, sexism bland unga pojkar, inte minst i grupp. Vi har fått en utredning som fokuserar på män och jämställdhet. Så jag tror att vi har mycket kvar att göra, men det arbetet är också igångsatt. Det är jag stolt över. Men skolan, vore det inte dags att säga att sexualundervisningen ska vara obligatorisk också i lärarutbildningen och att det ska vara obligatorisk utbildning genom hela rättsväsendet om såna här frågor? Att det inte kan vara något som man har som tillval, utan det ska tillhöra professionaliteten. Har man inte den här utbildningen så kan man inte vara behörig varken att vara nämndeman eller att sitta som åklagare. Det håller jag verkligen med om och Karin Götblad har föreslagit det. Karin Götblad har varit regeringens samordnare när det gäller våld i nära relationer. Hon kommer med sina förslag nu efter midsommar. Hon föreslår att de här frågorna ska bli ett nationellt folkhälsomål och hon föreslår att det ska ingå i grundutbildningarna till många av de här yrkena du nämner. Jag tycker det är jättebra idéer som vi nu tar vidare. Och sen är ju nästa fråga då, ni säger här att kvinnojourerna ska tillförsäkras ekonomiskt stöd långsiktigt. Och då undrar jag när jag läste papperna, hur? För det här är ju ett gammalt krav, vi har drivit det länge, kvinnojourrörelsen har drivit det länge. Det är skandal att verksamheterna, kvinnojourerna, ska söka pengar varje år. Som om det var någon som trodde att det här skulle gå över nästa år. Verkligen. Jag vill gärna bara berätta att alliansregeringen har fördubblat det permanenta stödet till kvinnojourerna. Det tycker jag är ett viktigt steg vi har tagit. Vi har också varit med tillsammans med tidigare och sett till att kommunerna har ett mycket tydligare och mer uttalat ansvar för de här frågorna. Det har lett till att det långsiktigheten har blivit sämre och det måste vi göra någonting åt. Där är det sträck i debatten. Tack så mycket, Gudrun Schyman och Maria Arnholm.